Ja, kommer folk alltid det viktigaste. Fan, kor är... Kommer folk det viktigaste? Ja, men vi måste ju skifta namnen. Nu är det Dino vs Nintendo. Det var det, vänta. Det var, är inte det P1? P1. Han är så god. Tack! Jag kan fucka upp nu, va? P1. Hvordan greier jeg å fucke opp noe? Du slår A-fuckings på derfra. Det gjorde jeg ikke! Jævla banan, det gjorde jeg ikke!
今日も生き延びることができた。 Thank you.